Vi har under det här året, alltså under de tre första kvartalen i år, har vi förvärvat fastigheter för sammantaget 1,2 miljarder. Sista förvärvet vi gjorde var en logistikfastighet här i Storstockholmsområdet. Vi förvärvade precis före det ett antal Mekonomenfastigheter med varav 80% av dem låg i Storstockholmsområdet också. Dessförinnan så tog vi över ett hälftenägt bolag som vi hade tillsammans med en dansk ägarkonstellation som fick finansiella problem, och det är fastigheter som ligger i Gävle. Sen har vi gjort några mindre affärer också, men sammantaget för 1,2 miljarder under de första tre kvartalen. Vad jag har märkt nu efter sommaren så är det, och framför allt nu sista månaden, så är det oerhört mycket fastigheter till salu. Finansieringsmarknaden fortfarande ganska kärv, få köpare. Det är väl de stora välkända aktörerna som fortfarande får finansiering, även om jag har sett en liten tendens till att finansieringsmarknaden håller på att lätta upp. Men fortfarande bara de gamla etablerade kunderna. Så antalet köpare relativt litet, antalet säljare ganska omfattande. Institutionellt kapital söker sig bara till de bästa objekten inom, kan man säga, CBD i Stockholm, eventuellt Göteborg, Malmö, men i huvudsak Stockholm. Och det är ju kontantaffärer som inte är beroende av finansiering. Annars så är det de stora noterade bolagen. Det är väl de enda i stort sett som får finansiering idag och som kan göra affärer av lite storleksordning. Lokalt ute i landet, mindre affärer, kan ju fortfarande de lokala bankerna finansiera. Men så fort affärerna börjar närma sig 150-200 miljoner så är det väldigt, väldigt få som kan vara med, eftersom kontantinsatserna då är relativt omfattande. Det krävs ju fortfarande runt 40% eget kapital för att göra en fastighetsaffär idag. Tittar man på hur det ser ut på fondsidan så tror jag att många av de utländska fonderna fortfarande är på reträtt på grund av att de har problem med att omfinansiera de seniorlån som man har. Självklart så det faller bort en del kassaflöden för oss. Men i varje problemsituation så öppnas det också lite nya möjligheter, och den här fastigheten ligger ju fantastiskt väl för bostadsproduktion. Så vi tittar på att se vad vi kan göra på bostadssidan. Det går att göra en väldigt stor bostadsexploatering. Och idag, rätt hanterat, så kan man alltså faktiskt bygga hyresrätter och behålla dem i förvaltning och även tjäna riktigt hyggligt på vanlig traditionell bostadsförvaltning. Så det är vad vi tittar på, och vi kommer väl att vara klara med en mer detaljerad bild av hur det här ska se ut i slutet på det här året. Och under tiden så hyr vi ut fastigheten på kortare avtal utan besittningsskydd.